Det här är Osis Dust It. Ungefär så här mycket behöver man för att fixa en riktigt schysst frisyr. Jag brukar börja med Dust It då. Och så försöka få ner det i hårbotten. Det behöver inte ta så oerhört mycket. Och sen försöka få ut det i håret. Och så dra lite i det så här så att det blir lite strävt. Och skönt. Sen brukar jag köra den här. Dope the Freaker. Så kan man ta en schysst klick. Ner i handen och massera in. Och så försöka få ut det i håret. Sen kan man väl försöka forma det som man vill. Så någonting får det bli idag. Och sen låser vi. Ganska hård spray. Och vi är klara.